Jag sitter och tänker på kärlek. På världen som stänker av kärlek. På människor som pöser av kärlek och löser och klöser sin kärlek. Och mina flickor frågar pappa, kärlek, är det detsamma som att älska? Kärlek, nej, svarar jag. Kärlek, det är kärlek är det är kärlek. Det kan bara förklaras med kärlek. Och jag med min ömmande kärlek, min vilt självuttömmande kärlek och blint självförglömmande kärlek, jag har mött dessa narrar i kärlek. Med bjällror som darrar av kärlek. Och de som förtiger sin kärlek. Med ångest som stiger i kärlek. De vrider och gnider sin kärlek. Och strider och lider i kärlek. Och hafsar och tafsar och nafsar. Och tjafsar och klafsar omkring i sin kärlek. Men kärlek, alltid kärlek. Alltid levande, trevande, vävande, krävande, ljuvligt förkvävande kärlek. Pedagogen förklarar min kärlek. Psykologen försvarar min kärlek. Veckotidningen tipsar om kärlek. Hur jag virkar små slipsar av kärlek. Idolerna simmar i kärlek. Och småfansen svimmar av kärlek. Poeterna rimmar av på kärlek. I dimmiga timmar av kärlek. Och filmstjärnan dog av hans kärlek. Han fick äntligen nog av hans kärlek. Söp sönder hjärnan av kärlek. Tills döden tog filmstjärnan av kärlek. Och rufflarna äger all kärlek. Och mäter och väger all kärlek. Och inreder salar för kärlek. Där andra betalar för kärlek. Vi kryper och dryper av kärlek. Och nyper och stryper i kärlek. Och bönar och stönar och gnatar och tjatar. Och hatar varandra i kärlek. Men kärlek. Alltid födande, dödande, blödande, ljuvligt förödande kärlek. Och kriarna skjuter sin kärlek. Och prästerna sluter in kärlek i simmiga blöjor av kärlek. Bak dimmiga slöjor av kärlek. Och jag ser på mina flickor med kärlek och undrar, vem ger er sin kärlek? Vilket vin ska ni smaka i kärlek? Vems bröd ska ni baka i kärlek? Med alla de som sjunger om kärlek, omätlig hunger till kärlek. Och står och beundrar sin kärlek medan de plundrar sin kärlek. Vi gapar och gormar av kärlek. Vi skapar stormar av kärlek. Och skriver och river och biter och sliter. Och slutligen skiter i kärlek. Och kärlek, stackars kärlek. Stackars pinande, sorgset, förtvinande, utnötta, dödströtta kärlek.